slipping, kiss the moon. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss him. If you want Vi är inne på en ny vecka. Det är mycket träning den här veckan. Idag ska jag skata 3 timmar. Och det är torsdag då redan, så jag har tränat ganska mycket. Och imorgon blir det hårdkörningen. Då ska jag till Hoveberg där jag brukar köra intervaller och köra lite klassiska intervaller. Så att det blir fint. Har vi egentligen träning måndag till, ja hela veckan, måndag till lördag. Har jag vila söndag då. Och sen nästa vecka drar vi till Ljungdalen med klubben. Så det blir väldigt trevligt faktiskt. Fruktansvärt varmt där idag. Eller det är inte så varmt i luften, men det är fuktigt. Ja, men jag ska väl... Jag har kört en timme nu, så jag ska väl gneta på. Ja, god morgon. Idag är det torsdag. Nu är det dags för intervaller i Hoveberg. Ska bege mig till Sönstavik där jag ska börja värma upp då, så att det kommer bli grymt. Jag ska få sällskap av Oskar Kardin. Vann ju bland annat ett långlopp i vinter, så det kommer bli riktigt grym sparring på stakningen då. Jag tänkte även köra enbart stakning också, några vänder upp. Så att det blir perfekt. 13 grader. Men det är kul att komma igång med tävlingar. Ja, jo, men det är det. Känns det här då? Mina bra. Fint. Mata lite. Det är bra det. Hur många gånger ska jag köra? 5 hade jag tänkt. Ja, jag hakar på den. Ja. Det tycker jag låter fett. Det blir kul det. Anton som är chaufför och filmare. Jajamän. Fint. Vad säger du, Kardin? Ja, jag sitter i baksätet, ja. Både på intervallen och i bilen. Nej, fan. Du drar hårt på startningen. Ja, där du har högre frekvens än mig, fast du är längre. Jag tror jag har för låg frekvens i branterna. Jag tror det är bra hög frekvens. Ja, jag måste träna på det. Det är fint att kunna lära lite av varandra. Det är perfekt. Vad lär ni er av mig då? Ja, jag tänkte. Vad lär du er av oss? Allt. Tjurskallighet. Glass på toppen. Ja, nu var det gött. Härligt! Kom igen! En liten återhämtningsdryck. Ja, men det var bra pass. Vi körde varannan klassiskt, eller helkropp då, och sen varannan stak då. Så det var bra. Bra pass faktiskt. Så att kul att få sällskap, och framförallt i stakningen. Han är ju grym på att staka, så att det är ju, vi kan ju lära lite av varandra. Dra nytta av varandra med teknik och allt sånt där. Så det var riktigt bra pass faktiskt.
måste ju träna årligen på om vi tar oss upp. Ja, ja. Ja. Tänk att göra det här om det är kallt i vattnet. Nu var det ju görvallt. Så. Upp. Padden åt rätt håll. Upp. Enkelt. Kiftar du upp och skjuter kanon. Ja, så är den under dig. Så lägg det som på magen över den. Ja, ja, ja. Jag tänkte att jag kunde visa lite data från intervallpasset jag kör med Cardin. Ja, all min träning kom in på Garmin Connect då, som synkar med klockan. Så att då kan jag se på alla pass jag gör där då i efterhand då. Går vi in här på fredag som var dagen när vi körde. Går vi in på rullskydd i klasses där på förmiddagen så kommer passet upp här. Strax över 2 timmar tog det och 32 kilometer totalt. Och enligt den här så brände jag 1400 kalorier då. Jag vet inte hur exakt det är. Jag tittar inte någonting på det utan det kommer bara upp eftersom jag har pulsbandet på mig då. 1345 höjdmeter tog vi på de här 5 stycken intervallerna då. Kan man gå in och kolla här till exempel på varvtiderna. Kan man se här då. Första intervallen. Det är den här som tog 12 och 22. Sen andra 13.06. Då stakar vi bara upp då. Så den tog ju mycket långsammare. Sen 12.26 var tredje. 13.46 var fjärde. Då stakar vi också. Så den tog långsammare igen. Och 12.31 på sista. Sen så går vi in här, då kan man ju kolla pulskurvorna och allt sånt där då. Maximal puls för dagen var 177. Min max ligger på 194 så att ja, det är en bra bit under då. Och det är ju där någonstans min tröskelpuls ligger. Runt 25-30 slag under maxpuls då. Medelpulsen där som ni ser 139, det är ju för hela passet med uppvärmning och nedvärmning. Så den ska jag inte titta så mycket på då. Utan medelpulsen för de här intervallerna var där runt 170. Så ja, här kan man titta lite olika data om man vill då. Det enda som är intressant egentligen tycker jag det är ju puls och varvtider då. Och sen kan man kolla här på tid i pulszoner då. Här ser man att jag hade över en timme i zon 4. Så att det har varit ett bra och effektivt pass med mycket effektiv tid då. På eftermiddagen den dagen så körde jag kajak. Här ser vi det. Var ute och paddla lite här på sjön. Hålen som den heter. Lite lugnare återhämtningspass.
Då är veckan slut, vilket betyder att vi ska avsluta vloggen här då. Och vi kommer dra till Ljungdalen med klubben på läger nästa vecka på tisdag. Så då blir det mycket träning i fjällvärlden där då. Det kommer bli fint det. Det tycker jag om. Det är favoriten för året. Så att det kommer bli mycket filmat från lägret i Ljungdalen nästa vecka då. Så vi syns då. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen, så syns vi då. Ha det bra! Hej då!